Kan du berätta om två saker som du har lärt dig när du har gjort ditt spagettimått? Att när jag borrar så ska jag borra från båda hållen så att det inte blir fullt på andra sidan. Okej, okay. Något mer? Att vara noga på att spänna hårt, alltså jag var jättenoga på det. Att spänna hårt när du borrar eller när du slipar? När du borrar. Varför är det viktigt? För annars så vinglar det, då kommer jag fel. Då kommer man fel. Hålen blir på fel ställe. Och det blir farligt också.